Hallå allihopa och varmt välkomna tillbaka till den bästa spelarkarriären någonsin. I denna serien ska jag gå från den sämsta fotbollsspelaren någonsin till den bästa. Och för att klassas som GOAT så måste man vinna minst en Champions League. Det står i regelbok, det står i Sveriges riksdagslagbok. Så därför blir det målet för dagens video. Vi ska försöka vinna Champions League. Så snabb recap från förra episoden. Vi joinade Chelsea, min drömklubb. De hade dock gått och sålt Palmer, vilket jag inte förstår. Men såklart så spelar jag sjukt i Premier League. Jag gör massa mål och assister och vinner säsongens spelare. Så bra är jag, boys. Så bra är jag. Vår första cupvinst fick vi i FA Cup-finalen när jag lyckades chippa Alisson. Vi vinner på straffar, men en trofé, det är en trofé. På tal om troféer, vi vinner en till trofé i att vinna Premier League med Chelsea. På internationell nivå dock så lyckades Sverige ta sig ur gruppen i EM. Vi hoppar direkt från gruppen till kvartsfinalen på något sätt och möter Belgien. Här förlorar vi 1-0 så vi är redan ute. Men ja. Och förra avsnittet slutar med att jag måste välja min nästa klubb, Real Madrid eller Barcelona. Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy, det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Så det är början på säsongen, vi är 26 år gamla och 90 ratade. På tal om Chelsea, eftersom vi vann Premier League förra gången så är det äntligen dags för Champions League och vi har en ganska easy grupp. Och efter några mål och assister så toppar vi vår Champions League-grupp. Och det gör att vi nu ska möta Sevilla i åttondelsfinalen. Okej. Är ni rädda för Sevilla? Espanol? No hablo engles! Inte jag heller. Med det sagt! I förra videon så frågade jag vilken min nästa klubb skulle bli. Barcelona eller Real Madrid. För jag vill vinna en Ballon d'Or, of course. Och man måste vara i någon av de klubbarna för att vinna den. Och de flesta sa Real Madrid. Så med det sagt, nu en halv säsong in. Åh nej, vi måste göra hattricks för att få kontraktet. Så vi måste göra hattricks i Champions League. Om vi klarar detta, då är jag god. Åh nej, kolla här. Nej, den har droppat så pass mycket att vi har inte en 25% bolltrollare längre. Så då kan vi inte ha denna. Vilka var det vi hade? Trivella. Min Trivella, nej! Det är inte ens som att det löser upp någon annan. Vi kan fortfarande bara välja mellan dessa. Akrobatiskt eller långpass. Jag gillar att passa det liksom. Första läget mot Sevilla simulerade jag och vi förlorar 1-2. Så den matchen måste vi vinna. Well, winter is definitely here as we settle in for a big night under the lights in the Champions League. So let's go. Säg inte att jag är vänsterback igen. Pochettino, hatar du mig? Varför sätter han mig som vänsterback? Den tar jag. Tack så mycket. Ja. Så kör vi. Ja. Inte med jag. Det där var inte... Okej. Tack så mycket. Tack för Sakubo. Arigato. Mushi mushi. Arigato. Hitta tillbaka till mig. Tillbaka till mig. Ja! Dålig touch. Kubo. Okej. Jag får den här långa vägen. Oh! Han dribblar förbi allting. Och det är ett mål. Kom igen. Två till score. Mannen, jag är rapid på bollen. Plus 10.0. Pochettino älskar mig. Så domaren, varför gör domaren alltid det i detta karriärläget? Jag hatar när de gör det. Det är inte så roligt. Och bro, han sätter mig actually som center forward. Mannen, jag inte var med att spela i mitten alltså. Det känns lite konstigt. Okej, okay, jag går tillbaka för jag är center forward. Jag är som Bobby Firmino, är jag nästan som. Som Lionel Messi också kanske. Finns likheter där. Kan man inte stryka över pappret? Nice. Ja, oh, nice. Och så exakt samma mål igen. Det är för enkelt för Squad! Det är för enkelt för grabben! Ett sista mål, boys. Ett sista mål. Och vi har redan... Vi leder just nu. Så om vi håller detta så vinner vi. Men om jag är ett till mål... Girigheten ska vinna. Enzo, min konung! Weak foot the bad one! Det är en hat-trick! Det är en hat-trick för boysen! Ser inte, det är ganska enkelt ut. Och vilken passning från... God, vad håller den mittbacken på med? Bro, vakna. Det är Champions League. Och på tal om det så vinner vi matchen och är vidare i Champions League. Plus jag vinner matchboll. Ah, till mig, matchbollen. Ah, tack så mycket boys, tack så mycket.
Och minus 5 i tränarbetyg. Det tycker jag vi ska ta upp på mattelektionerna, tycker jag. Så jag menar, om det inte har gått upp nu. Okej, okay, ett hattrick. Okej, okay, jag måste bara göra 3 stycken till. Jag måste bara göra 12 mål. Nej, jag måste bara göra 9 mål till. Wow, vad enkelt. Wow, jag skriker så enkelt det är. Ah, liksom. Och jag kanske måste uppdatera det också. Just nu är vi 6 i Prem, så det är inte ens... Det är inte en Champions League om vi inte kommer högre upp. Community Shield. Har vi vunnit? Jag har Community. Jag vet inte ens om det räknas egentligen. Jag har vunnit en sköld. Jag har vunnit Captain America's sköld. FA-cupen. Oj, vi är ute. Oj, oj, oj. Vi är ute mot West Bromwich. Varför känns det alltid som att West Bromwich tar typ anabola någon gång mitt i säsongen? Och vi är såklart ute ur Curbo Cup också. Tydligen. Mot Preston! Vad är... Vem? Champions League är det enda vi har kvar. Det är det vi måste hålla i. Och vi måste komma högre upp i Premier League. Vi har fortfarande typ 2 månader kvar av säsongen. För det är bara mars. Och säsongen slutar i maj. Så det är bra. Plus kolla mina stats by the way. Jag har 99 i väldigt många. För grejen är, nu när jag försöker få ensamvarpoäng. Personlighetsbetygen liksom. Jag kan inte välja någon annan träningsövning. Som ni ser, mina stats går upp på alla dessa. För jag har 58 rating i vissa stats. Men då får jag liksom bolltrollare och klippa och sånt. Och det vill jag inte ha. Så de enda träningarna jag faktiskt kan göra är dessa två. Och därför så har de blivit boostade upp till 99. Så vissa av mina stats är 99. Och andra är typ 40. Mannen, jag är välrundad. Och jag tror nu att vi är framme vid nästa Champions League-match. Åh nej, jag är ju på avbytaren. Åh, det är Milan! Mannen, det är hyfsat enkla lag, actually. No offense. Och om ni undrar varför jag bara snabbt simulerar igenom Premier League-matcherna är för att jag prioriterar hellre att vinna Champions League. Jag är med i startelvan, det är nice. Än att vinna Premier League. För det här är min sista säsong i Chelsea förhoppningsvis. Om jag lyckas få 3 hattricks till. Men det är sagt, kvartsfinalen nu mot AC Milan. Om jag följer Chelsea-spelarnas traditioner så kommer jag nog hamna i denna klubben om några år. Vem vet. Kinkubu. Okej. Okay. Det där var konstigt spelat. Okej, okay, jag springer. Högerbacken, där har vi den. Nice. Är jag offside? Kanske. Man, jag var inte beredd på bollen när jag skjuter på. Oh my god, var jag onside? No, jag var det. No way, vilken god. By the way, vem är vår högerback? Och varför är det inte Reece James? Det är en av de många frågorna jag har åt samhället. Herregud, vad Rafael... Det där var ett sjukt mål från Rafael Leão. Bro, what? Jag stod bara och kollade på. Jag väntade på att han skulle sluta skilla. För jag trodde att han skulle missa. Att han skulle få någon chans. Det har varit sjukt mål. Min tur. Jag tar en lite enklare vägen. Jag bara springer igenom hela försvaret. Hur är det så enkelt? Boys, det här är den svåraste svårighetsgraden. Är jag bara så bra? Ett mål till by the way. Sen har vi hattricken. Kom igen. Ärligt talat, om jag inte hinner få sista mål innan detta. En hel match wasted. Jag menar, vi vinner. Men jag måste ha mina hattricks. Kom igen. Jag menar, jag hade såklart bara kunnat gå in i Premier League. Och få hattricksen där. Men det är lite... Okej. Okay. Det är lite roligare att få dem i Champions League tycker jag. Den lever. Jag har inte mål. Vänta på mig. Nej. Vilken vinst, boys. Wow, det känns så bra. Kram. Jag måste bara kolla detta. Visst har jag inte råkat ändra svårighetsgraden till typ nyfödd. Nej, kolla. Det är ultimat på. Dock inte tävlingsläge, men jag tror inte det spelar inte så stor roll. För spelarbaserat svårighetsgrad är på. Men ultimat är det svåraste. Andra Champions League-läget börjar med Theo Hernandez och lyckas nicka in för Milan. Det står nu 2-2 totalt. Men det skulle inte hålla länge, för Takefusa Kubo lyckas göra det till 3-2. Och det skulle också bli sista gången Milan får ha kul den här matchen. För sen går jag och gör ett till mål. Och sen så tappar jag humöret och tar på mig ett guldkort. Man snackar om att vara ett ADHD-barn. LOL, arg.
Sen gör Chelsea ett till mål och efter det så får jag två stycken snabba mål, vilket kompletar ännu en hattrick för Squar. Alltså om ni investerar i Squar när han var låg, alltså sheesh, ni är rika nu. Totalt vinner vi 5-1. Eller jag menar 7-2 totalt egentligen, men liksom ajajaj. Nah, but like, what is that? Avskedspresent till Zielinski. Zielinski, jag hade gjort det. Jag har gett emot dig. Men jag vill inte ha klippa poäng. Hur ser det ut just nu? Två hattricks till. Det står att du kan få det här kontraktet, men jag tror att lönen kommer vara typ mycket under om jag inte lyckas få dessa sista hattricksmålen. Men det är sagt, Hunter, jag har typ dubbelt så mycket lön just nu. Kolla, jag har 45 000 i månaden mer. Eller veckolön, det är i veckan. Herregud, Real Madrid, har du inga pengar eller? Så vi kanske bara, åh, det här är de Preston. Det här är Preston som slog ut oss i typ Carabao Cupen. Okej, jag ska använda min ilska på dem. Bara inom 4 minuter lyckas Squar Goaten göra mål på Preston. Vi firar med kill, han med i örat precis. Va? Sluta röra mig. Ett till mål. Mm. Och ett till, ta en hattrick Squar. Så känns det Preston, så känns det. Känns det bra? Det var till och med så enkelt att jag lyckades göra en 4-star skill move i denna matchen. Och jag är notorious för att bara ha 3-star skill moves eller någonting. Jag suger i skill moves tydligen. Till sist så vinner vi 5-0. Och det betyder att Preston är min svurna fiende resten av mitt liv nu. Resten av karriären också. I semifinalen möter vi RB Leipzig, min gamla klubb by the way. Så såklart går jag och disrespektar dem genom att göra en hattrick mot dem också. Det här var så enkelt att vi vinner typ 4-0 aggregate. Och efter att jag lyckades göra min hattrick i denna matchen så har vi äntligen Real Madrid-kontraktet. Men vi har ett mål kvar. Det är dags att spela Champions League-finalen, boys. Kan vi göra det? Klart vi kan. Vi måste se. Oh my god, Mbappé spelar kvar i PSG, men jag har gjort 18 mål på 12 matcher. Det är bara hattricksen. Jag älskar att Maldonado är där också. Det är varken Mbappé eller jag har vunnit en Champions League final. Det här är Hunger Games, Minecraft's Hunger Games. Den som vinner vinner allting. Den är bäst. Backpost. Åh, min weak foot, den är wonky. Är du dum? Oh my god, skriv ner den där mittbackens namn på ett papper, för vi kommer rekrytera honom sen. Skål, avslutar vi för Chelsea-mannen i Champions League-finalen. Jag är gott. Såklart grabben gör mål i Champions League-finalen. För det här laget, den här videon skulle inte ens gå ut på att jag skulle försöka vinna Ballon d'Or. Men vid det här laget kanske bara ni borde kasta en Ballon d'Or på mig, för jag har typ förtjänat det. Jag måste nog gå ner och försvara mot Mbappé. Oj! Ja, men du satte krokben för mig. Är du dum i huvudet? Du kan inte göra. Nej. Det är inte sant. Vad är vårt försvar? Varför måste vänsterytten gå ner och försvara mot Mbappé? Kolla, vi hade 4 blåa spelare bakom honom. 4 Go. Vad håller mitt lag på? Vi kommer inte vinna en trofé. Vad håller min klubb på med? Passar spöket Laban, jag älskar det. Ge mig bollen. Åh, kolla, han är gott. Nej, Squar är gott. Kasta 3 Ballon d'Or på honom direkt. Kasta 3 stycken Ballon d'Ors. 1, 2, 3. Varför vår backlinje uppe i typ mitt plan? Det är det jag aldrig kommer fatta. För nu är det 120 minuten. Jag vill hålla för ögonen och låta Ronaldo säga inshallah. Kanske. Okej, vi har vunnit. Easy. Får jag lyfta trofén? Vem är er idolo som klatschar upp matcherna så här bra? Vem är det? Säg det då. Koku. Jag menar, han fick ett mål. Jag var missen som bredvid honom. Och vi lyfter Champions League. Jag kan inte tro det. Vi har vunnit Champions League med Chelsea. Jag har lyckats återbygga Chelsea. Helt själv måste jag tillägga, boys. Man, vilka gott vi är. Det här har varit en perfekt sista säsong för Chelsea. Är det tredje för Champions League Chelsea någonsin har vunnit? Förmodligen. Och jag ansvarar för det. Det där är tack vare mig. Ja, nu är det...
mästerskapsherrar. Igen, var det VM? Det var någon som kommenterade. Jag tror att det kanske var ett VM. Men jag vill bara över till Real Madrid. Jag bryr mig inte om VM. Jo, det jag bryr mig om VM. Men spela roll, det är inte det vi kommer fokusera på nu. Jag vill se mig själv i Real Madrid-kittet. Om det inte står världsmästerskap, då tror jag inte att det är världsmästerskap. Så då kommer jag inte behandla det som det. Vi kommer hoppa över alla matcher. Kolla, vi vinner ändå. Avsluta säsongen. Det kommer inte se upp Champions League, vilket är lite konstigt. Vi kom fyra i Premier League, vilket är bra. Men övergången till Real Madrid. Oh, let's go, mannen. 20% bonus på grund av kontraktslös. Jag har inte... Även om jag hade velat stanna i Chelsea så hade jag inte kunnat göra det. No way! Oh man, vi är så framme i Real Madrid just nu. Och okej, ser inte jag lite snygg ut i det kittet dock? Alltså lite snygg ser jag ut. Chelsea är nu blott ett minne. Jag har redan glömt bort Chelsea. Jag vet inte ens vilken färg de har på badgen. Så ni kan undra, Squar, vad är din plan med Real Madrid? Jag vill vinna Ballon d'Or. Det är lite allting jag vill göra. Men det sagt också, jag vann ju faktiskt Champions League med Chelsea. Kom fyra, förmodligen skyttekung också. Faktum är att man kan kolla mina stats här på min karriär. Och sen gå, ni ser det här, totalt 379 matcher, 231 mål och 115 assister. Oh my god, de där statsen är sjuka. Och jag är 91 rated. Vi måste kolla på mitt lag också. Så med det sagt också, det finns stor sannolikhet att jag faktiskt vinner Ballon d'Or detta året på grund av min insats i Champions League och allting för Chelsea. Men nu när jag spelar i Real Madrid så är det lite konstigt. De har fortfarande Valverde. Det är nice. Okej, så om jag spelar på typ höger ytten, är det inte så dåligt för mig. Den här Maxime Petit, det där ser ut som typ Lukakus region. Förmodligen är det Lukaku. För alltid karriärläge, i Real Madrid karriärläge, så köper de Lukaku. För jag kollar, de har ingen högerytter. Så om jag spelar högerytter och vinner på vänsterytter, och sen någon... Okej, de spelar... What? Så vinner får inte ens spela. Men vi kommer simulera, eller jag kanske spelar några matcher. Vi får kolla vad jag behöver göra. Vi kommer spela tills november. För det är då Ballon d'Or-ceremonin brukar hållas. Och jag borde åtminstone vara liksom nominerad, visst? Annars är det lite konstigt. Så vad behöver vi göra för att stanna kvar i Real Madrid nästa säsong? Lyckade dribblingar, skott på mål är easy, matcher i startet vann det easy, cykelsparksmål är valfritt. De tror att jag är Ronaldo Regen, vilket jag typ är egentligen. Så jag simulerade bara genom La Liga-matcherna, vilket egentligen inte är jättebra, för då får jag inga mål eller assister. Förutom när jag får det. Tills vi kommer fram till Champions League. För jag menar såklart spelar Real Madrid i Champions League. Marseille, Braga, Leipzig. Är det här livsgruppen? Istället för dödsgruppen. Det här det ser ut som den lättaste gruppen jag någonsin har sett faktiskt. Tack så mycket. Jag antar att om det är någon match jag ska spela med Real Madrid, så är det såklart Champions League-matcherna. Och vi är fortfarande inbytt såklart. Och vi startar fortfarande inte Vinny. Är han bäng? Har vi sålt honom eller vad händer? Ancelotti motiverar mig lite. Jag gillar det. Jag gillar att höra vad du säger, mannen. Nice. Oj, jag fick bollen från jag trodde inte. Okej, tack så mycket. Jag har pacen. Varför är den där mittbacken jättesnabb? God morgon på det. Ska jag bara skjuta strunt samma. Det är för enkelt. Jag spelar Real Madrid. Jag kommer vinna Ballon d'Or. Det här är Ronaldo region. Oj. Ja, literally, där kom han. Ancelotti, what are you cooking? Hur kan vi bänka Prime Vinny? Oj, hur kan vi bänka Prime Vinny? Jag förstår, jag kommer inte släppa det där. Jag förstår inte det. Ja, nu blir jag skadad också, tack så mycket. Och det är mål. I 69:e minuten. Jag måste bara släppa den. Onside? Su? Mannen, jag... Min och Vinnis linka play då. No. Till mig. Åh, så nära. Men jag och Vinny är... vi spelar bra. Det här är den första spelaren som inte känns som en AI i något lag jag har spelat med i denna karriären. Vinny känns som det är riktigt spel. Det känns som att jag spelar online, typ. Lite coolt. Nice, Philips. Där. Julinho... Fantastiskt, vilket öppet läge. Jag går ner post. Sui! Oj, tackar. Vinny.
Som om jag vinner inte bara, är det här den bästa link-up-playen vi någonsin har sett sen BBC? Är det? Det kan vara det mycket väl! 5-2 totalt, mannen. Jag vill så gärna dabba just nu. Jag vill dabba för alla, men jag kommer inte göra det. Jag hade nu äntligen kommit med i startelvan. Det krävs bara en hattrick i Champions League-matchen. Too easy. Men till sist var vi framme i november och alltså Ballon d'Or. Nej, vi vinner. Wow! Vem är det där? Vänta, va? Mbappe, Kvaradona, Thiago Ramos. Vem? Och Vinny Junior. Så jag är inte nominerad i Ballon d'Or. Är jag? Förlåt! Mbappe som spelar i Farmers League har inte ens vunnit Champions League eller någonting. Och han är nominerad. Nej, kan det inte vara rätt? Det kan inte vara rätt. Jag menar, så kan det också gå. Så denna säsongen är det nu vi måste försöka på riktigt. Okej, hur ligger det till i allting? Vi är i november, så vi har december, januari, februari, mars, april, maj. Vi har ett halvår till. Och just nu i La Liga så är vi trea. Okej, det är Villarreal och Real Betis över oss, okej? Supercoppa. Okej, vi är semifinalen, mycket bra. Copa de España. Nej. Okej, jag tror inte ens att vi har... Vi kommer med senare, tror jag. Och sist Champions League, där vi såklart toppar gruppen. 5-4-3-2. Ha är poängen liksom. Ser coolt ut. Allt detta måste jag vinna för att ha en chans i Ballon d'Or. Och tänk om jag inte ens har en chans då. Det är sjukt. Vi spelar denna matchen mot FC Barcelona i sista matchen för denna videon. För i nästa video kommer vi lägga allt krut på att försöka vinna Ballon d'Or. Ballon d'Or. Och första matchen i hemmakittet också. Ser ganska fint ut. Kommer vinna in nu. De byter ut... Varför startar inte? Jag förstår... Jag kommer sitta och fundera på det när jag ska sova och allting. Jag kommer drömma om det. Jag förstår inte varför de inte startar Vinny. Jag är Cam nu, by the way. Vinny kommer passa mig. Kolla. Han litar på mig. Vi litar på varandra. Vi är den dynamiska duon. Batman och Robin kallar de oss! Och jag är Robin, förmodligen. Your memory's next. Nej. Är det där? Rafinha. Oj. 2-1 ner, mannen Barcelona kanske, bra trots allt. Alltså vi är ett dåligt lag, jag ska inte ljuga. I 2024 så, oj. I 2024 så har Real Madrid Bellingham, Mbappe, Vinny, Rodrigo och allting. Nu har vi Squar, Vinny och Valverde. Bro, den där striken, kan vi snälla starta mainlaget? Vad heter han? Ancelotti, sluta försöka med dina trolltrupper. När vi spelar med Julian Joe och Latasa på striker. Man är bara starta mig och Vinny. Sluta med dina trolltrupper och köp Mbappe. Och det tredje, om det finns en man som kan lösa det, så är det jag. Okej, actually bra spelat av honom! Actually bra! Back post, weak footen! Asså, han gör det, mannen! Okej, jag snackar dåligt om den där Julian Jaw-strikern. Men okej, det där var bra jobbat. Det där var väldigt bra jobbat. My bad. Jag håller upp båda händerna. My bad, man. My bad. Jag kanske... Det är så här alla bra relationer börjar. De är ovänner. Eller det tror jag inte stämmer riktigt, men... Och där har vi vinsten! 3-2 till Hala Madrid! Hala Madrid! Vi måste vinna alla dessa matcherna, för Barcelona kommer definitivt vara i liksom kampen om att vinna La Liga. Så vi måste sluta dem så ofta som möjligt. Vilken är klassiker ändå vann. Och jag var inbytare, by the way. Jag startade inte, jag var inbytare. Men det här har varit allting för detta avsnittet. Vi har redan vunnit Champions League med Chelsea. Och nu börjar det nya äventyret i Real Madrid. By the way, har jag 49%, 59%, nej det har jag inte, för jag har 58. Alltså vi närmar oss, vi är bara 7% enheter ifrån. Vi var på typ 52 i förra episoden. Så det går bra nu, det går uppåt liksom. Men det är sagt igen, tack så jättemycket för all support vi får på den här serien. Det känns jättebra faktiskt. Att ni fortfarande kollar på den är sjukt dock. Och tack så mycket till dagens kommentar. Jag har varit skor. Vi slog precis 63 000 prenumeranter, vilket är sjukt. Om vi lyckas få 70 000 prenumeranter innan sommaren är slut, då kommer jag ge iväg en iPhone 15 till någon av er. Jag bara säger det, nu har jag sagt det. Nu är det juridiskt obligerat av mig. Jag har varit skor, ha det så jättebra allihopa. Och...